På Windows Phone så står man ut med att det är lite platt och lite digitalt. Man har avstått ifrån att försöka få det att se ut som någonting som det egentligen inte är. Och man har använt sig av bland annat Bauhaus-tänket här. Om jag går in på min e-post-applikation så tänkte jag visa det som kallas för panoramavy. Här har jag ett antal rubriker och all är markerad. Det betyder att det är den jag står på just nu. Om jag hoppar ett steg åt sidan så kommer unread bli markerad och det visar då att jag har två stycken olästa. Jag kan också fortsätta och se att jag har inga flaggade e-postmeddelanden när jag kan gå tillbaks. Om jag går in på ett e-postmeddelande, till exempel Henriks där, så ser jag hans Facebook-profil och jag ser vilket meddelande. Jag kan välja att svara och så vidare. I det här läget när jag har klickat mig in, då är det tillbaka-knappen för att komma tillbaka. Och skulle jag vilja avsluta applikationen så är det tillbaka-knappen igen. Så ett betydligt mer rent och tidlös layout, medan här har vi lite grann retrokänslan då i iPhone.